Jag ska ge er tre tips idag för att lyckas med en impregnering. Mitt namn är Kent Hanquist. Jag har jobbat hela mitt yrkesliv inom betong och brinner framförallt om området impregnering. 1. Man bör se till att man har en ren och torr yta på betongen så att man tillgodoser kapillärsugningsförmågan. 2. Man ska välja rätt material för att kunna få rätt förutsättningar beroende på konstruktionens läge och typ. 3. Man bör göra ett förprov på konstruktionen. Detta för att välja rätt mängd impregneringsmedel så att varken för lite eller för mycket appliceras på konstruktionen. Har du ett specifikt projekt? Hör gärna av dig. Vi hjälper dig.